trompetconcert. Svärt starkt. Kan ni spela lite svagare? Mattias framförallt, du spelar så fruktansvärt starkt. Ja, eller Hans, kan du få låna din trumpet? Jag spelar hon på två. Han sa att ni där klappade inte där i mitten, va? Och då kände jag att det kanske var så att ni inte hörde. Alltså, nu spelar jag tre gånger så starkt. Och ni måste spela mycket svagare. Aina, du spelar så fruktansvärt starkt på banjon. Vi gör en lydpröve först. En lydpröve? Ja, ni gör vi ändå håller på med klassisk musik, så tänkte jag, ja, vi har hittat en kadens som är alltså tyvärr inte skriven av Haydn utan av Karl Heinz Stockhausen. Så det är nu en atonal utvikning kan man säga i 29 minuter. Men det kommer kännas mycket längre. Den här är alltså komponerad för trompete und Bencho, mitt amerikanische Stimmung, och det är en sån här. Och und Publikum, och det är ju ni. Det står också för fyra helikoptrar i partituret, men jag fick Stockhausens tillåtelse att stryka det. Det är lite anvisningar, jag har en massa pianissimo och fortissimo och sånt där, va, som jag måste följa väldigt. Och där står lite anvisningar för publiken också. Publikum sollen klatschen står det i partituret. Det betyder publiken ska applådera. Då efteråt då. Och sen står det inom parentes gärn mitt stehende ovationen. Och det förstår vi allihopa, för vi kan ju engelska lite grann. Jag får spela alla stämmorna själv, för det är så himla avancerat.